Det här talet, 401,72 ska jag avrunda till ett heltal. Och Då tittar jag här på entalssiffran. Det är ju den här ettan. Sen har jag tecknet och så ser jag nästa siffra. Den första decimalen här. Det är en sjua. Och en sjua gör att den här entalssiffran ska avrundas uppåt till en tvåa. Så det här blir då 402. Och om den här decimalsiffran är då en 0, 1, 2, 3 eller 4 så behåller entalssiffran sitt värde. Men om jag har 5 och över, alltså 5, 6, 7, 8, 9, så ska den här entalssiffran då öka ett steg till 402. Och det var ju det vi hade här.